Det där var ju riktigt jävla fint alltså. Okej, ja, bok, lore, alltid trevligt, pengar, clockwork explosives, just the stuff I like, ja, okej, nu är det dags att slit some throats, motherfucker, oh. Fattas huvudvägen. Damn! Haha! Det här var mycket, mycket roligare än att vara så här. Än att vara en navel. Dö, din satans pålfläsk! Inte för att jag vet vad pålfläsk är, men visst. Det här går ju faktiskt rätt så bra. Pom, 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 pom. Jag ska döda varenda jävel på min väg. Ingen ska få överleva. Hur ropar de än är så ska de dö. Okej. Är det uppfattat? Kaboom. Nu låter de springa förbi, sen slaktar vi dem. Kom igen då. Jävlar vad många de är. Okej. Banzai! Era jävlar. Nu ska ni dö. Ah! Dö! All of you! Okej. Jag underestimatar dem. Jag får nog ta dem med lite mer så här mystik. Fan vad svårt det var. Jag trodde inte det var så svårt att slakta folk. Har de inte fällt ner den? Jaha, man måste dra i spaken för det. Men då. Men åh. Kan man hoppa upp här? Åh, det kan man. Fan vad nice. Hehehe. Här gillar jag med det här spelet. Det finns så många sneaky vägar som man kan ta. Nu jävlar kör vi. Käften! Aj! Aj, aj! Dö! Aj, aj. Ah, nej, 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 det kan du glömma. Jag ska fan inte ta och göra mig. Aj, aj, jävla! Varför? Jaha, är det typ inför ett span? Ah! Okej, det var en dålig idé. Jag får nog låta dem vara tyvärr. Fan! Presum från last save då. Nu jävlar. Nu kör vi! Men... locked? Okej.
Fast vi ser att det finns både fördelar och nackdelar med att göra som jag gjorde och vara våldsam. Största nackdelen är väl att de typ stänger allt och är värsta dåliga. Okej, nu kör vi. Förlåt att jag blev lite slöda, jag blev lite distraherad. Nu kör vi. Oh. Ja, nej, fan, okej. Go to somewhere, stilar vi. Ja. Fy fan väg där ner, så det är fan helt sjukt. Pound. Nu kör vi. Jag ska försöka vara med en assassin of the night. Okej, råttor. Spring! Ner i vattnet. Bajsvatten, det är goda grejer. Jag älskar bajsvatten. Vad fan har de här snubbarna dött av då? Ner med dig. Jaha. Ja, jag förstår. Snurra hjul, det gillar jag. Sådär. Fy satan. Okej, råttor, här får ni en snubbe. Oj. Här. Och här. Oj. Bajsigt. Aj. Aj, satan. Okej, lyssna här. Om ni ser en kedja, så var inte så tråkig som bara typ hoppar på kedjan utan att röra på, utan gör så här. Vänta. Putta på den lite först, så blir det väldigt mycket roligare att klättra. Typ så här. Fan! Vad dåligt det går för mig. Kolla. När den gungar så här, så blir det, känns det mycket coolare att klättra på den. Så bara dum. Så kan man göra så här också. Detta är nog en av de roligaste grejerna. Och så gör man så här. Och så gör man så. Man känner sig så jävla cool alltså. Ruttna päron. Ja. Ska se om jag kan slida under den här. Ah! Fan. Hehe. Ha! Ägd. Gott. Ha. Okej, inget på den här sidan eller? Jo, här fanns det lite loot. Okej, där är ju obviously en tripwire då. Aj, satan. Det där gick ju sådär. Ja. Kunde ju för sig bara hoppa typ här och disarmat den, men jag är inte så smart. Jag fick en incendiary bolt ändå, så det är lugnt. Saker. Åh,
orkar inte läsa den. Men det står typ bara, åh, du är cool, vi gillar dig, här får du saker. Ungefär. Jag orkar inte läsa. Den kniven är så, eller svärdet är så jävla coolt, jag älskar det. Man bara, åh, typ. Ner med dig i vattnet, din jävel. Du med. Oj! Okej. Sådär. Obviously. Combination required, okej. Den står här. Jag fick faktiskt reda på det från Jesse Cox's playthrough, men det är så svårt att se vad det står. Men det står 4-5-1. Okej. 4-5-1. Nu jävlar. Fan vad det är. Okej, F. Sådär. Goda grejer. Oj, förlåt om jag pratar lite nära micken. Det kan ha blivit lite dåligt ljud. Jag vet inte, eller ser det dåligt ljud hela tiden. Det får vi se sen efteråt. Hallå. Oj, shit, det blev en liten dålighetsgrej där. Den slutar spela in i någon sekund, men det är lugnt. Den spelar in nu igen. Korv. Jag var tvungen att säga det för att kunna synka. Ja. Nej. Nej. Ja. Damn it. Jag tänkte att jag skulle göra en drop assassination på honom. Nej. Käften. Haha! Ägd. Okej, frågan är om man ska ta ovanvägen eller undervägen för att komma till... Alla vakterna hatar varandra typ. Okej, vem ska jag döda först? FM. Vi tar honom först. Ner i vattnet, där du hör hemma. Okej. Vem ska vi ta härnäst? Det blir kanske han där. Ska bara se så det inte är någon annan som kollar. Okej. Han tar vi med pilen tycker jag. Okej, det gör vi. Jo, det gör vi. Hur många är det här borta? Man måste vara smygig när man gör det här. Okej, jag ska ta någon av dem. Jag skulle nog rekommendera att ta den som inte tittar på den andra. Obviously. Okej. Nu är han på andra sidan honom, så... Sådär, ja. Loot. Kärre. Ner i vattnet med dig, Park. Okej, nu är det bara en snubbe kvar. Det är mycket roligare att göra med knivarna, så jag tycker vi gör det. Tjenare mannen! Vill du dö idag? Fan är han? Fan är han? Ja, där är han. Hehe! Dö din satans pålfläsk. Okej, där har vi det. Ja. Okej.
Jibanaroo. Va? Fan. Fan. Haha. Visst är det roligt att göra så. Finns det någon loot? Ja. De här likgrejerna är så jävla läskiga. Kolla på dem. Men kan du hålla käften på mobil? Förlåt. Kolla på dem. Ser ut som i intro till Black Hawk Down. Ja. Samuel. Hur fan ska jag veta att du är det? Att du inte bara kommer för att du mördar mig? Ja. Fan vad nice. Okej, gamle man, låt oss gå. En valbåt. Okej, okay. Overall chaos, current total high. Vad konstigt. Hostiles kill 16. Civilians kill 0. Alarms rung 0. Haha. Dead run curses burned is found 5. Didn't kill anyone, inte. Ghost never detected, inte. Okej, det var lite det jag typ strävade efter. Continue. You move more quickly with your weapons sheathed. I do not give a damn. Huh? Vad fint det var här. Kolla. Fan vad nice. Kolla vad fint det är. Okej, då hoppar vi. Ja. Fan vad säger du? Ser inte det ut som någon så här antiluft eller typ så här artilleri, typ haubitskanon eller något sånt. Fast det är en krok egentligen som man tar upp last med, tror jag. Ska vi hälsa på lojalisterna, Samuel? Jag hör ljud där inne. Hallå? Ja. Ska du ta en sig nu igen? Oh, nice. Jaha, oj då. Fight.